Björn Gustafsson är här, det är tips från coachen också. Och Björn, i Japan så har BH för män blivit en modetrend. Grattis Borås. Är det en trend, tycker du, som vi ska hoppa på i Sverige? En BH för män, det är ju en BH man kan knäppa upp. Ja, det är ju möjligt att det är. Alltså, eller, ja, det beror på vad man har för BH. Det finns ju de toppar som man bara tar på, liksom trä på sig såhär. Skulle du vilja ha det? Nej. Jo. Nej, det skulle jag verkligen inte. Nej. Varför säger nej? Finns det några män i Sverige som behöver BH, tycker du? Förr hade man ju inte BH. När kvinnan vågar stå upp för sig själva och bränna sina BH, det var en stolt dag. Det tycker jag. Då behövde man inte någon jävla baddräkt på sig. Då behövde man inte fråga innan man gick på. Det var den tiden som då var det inget tjafs om man rökte en liten rackabajsar innan man... Nej. Förr då var Nils Petter Sundgren ännu fortfarande gammal, men han var liksom ändå... Men Björn, alltså, vad är för dig då? Du sitter och relaterar till någonting som känns lite väl avlägset. Vad är liksom... Ja. Förlåt! Ja, vad är för dig? Alltså, vi pratar nästan 70-talet som om du var... Ah, 70-tal! Ja, 70-tal, ja. Ja, på 70-tal! Ja. Då flyttar jag till Gävle! Jag bor i Gävle! Du bor i Gävle? Ja, så är det Gävle. Sushi i Gävle! Okej. Okay. Vi har extra pris på Lulla. Ja. Man kan inte få kvitto. Nej, det går inte. Ska du berätta lite grann om den här? Hur var det med... Hur lyckades du fixa den här restaurangen då? Nu ska vi snacka BH, man. Ja, okej. Jag för fan. Jag och brorsan, va? Mm. Glenn, jag och brorsan. Ja. Åkte ner till Japan förra helgen, vet du. Fick vi ta på sådana första klassbiljetter, vet du. Det kan jag säga, första klass. Helvete, vilken service det är. Hur är det där då? Tar de in en snubbe från andra klass. Fick vi i första klass skjuta paintball på honom. Och jävla roligt. Då är det sådana... Ingår det i biljetten? Jajamän, vet du. Då får man döna på sådana. Ja. Tar vi upp fotbollar, vet du. Man skjuter döningar på den killen. Ställa upp lite fotbollsmål och... Men det är lite taskigt nästan. Ja, det är det, vet du. Ja. Att, och nu ska du få smaka, sa brorsan Glenn, vet du. Och bara ta tag i gubben, vet du. Hoppa in från vänster in med armbågen i njuren på han, vet du. Så då... Men det låter obehagligt. Ja, det var inte kul. Alltså. Nej, det var inte roligt. Inte kul för den gubben. Nej, men du åker lite till Japan, alltså du, brorsan, i första klass. Hur upplever du Japan då? När du var där. Ja, då kan ni gå. Det var jag inte hade underkläder. Nej, det var inte. Jag har ju det. Det är strip-tape. Det är det där som jag har. Jag har Gustafsson, tack så mycket.